Uppgift nummer 7. Bestäm det största och minsta värdet som f av x. Vi skriver det. F av x är lika med x upphöjt till 3 minus 12x. Och därmed antar intervallet x är större eller lika med 0. Och mindre är lika med 3. Så vi testar. Så har vi f bis x är lika med. Nej, f prim x. Förlåt. 3x upphöjt till 2. Så trär med 12. Och då 3x upphöjt till 2. Så trär med 12 är lika med 0. Så har vi, om vi adderar båda led med 12. Är lika med 12. Om vi dividerar båda med 3. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 4. Tar vi roten ur. Så har vi x är lika med positiv negativ 2. Så vi måste testa när f av 0 kan vi testa. Så har vi 0 minus 0 plus 1. Så har vi 0 och 1. När x är 3 kan vi testa. Så har vi 3 upphöjt till 3. Så tar vi med 12 multiplicerat med 3. Och därmed 1. Då har vi 27 minus 36. Och därmed 1. 28 minus 36. Då har vi negativ 8. Så har vi 3 och negativ 8. Och sen ser ni här också att vi har 2 att testa. 2, positiv 2 och negativ 2. Men vår intervall är från 0 till 3. Så negativ 2 inte ingår. Så vi ska inte testa negativ 2. Vi ska testa 2 istället. Så får vi 2 upphöjt till 3. Så tar vi med 12 multiplicerat med 2. Och därmed 1. Så har vi 8. Så tar vi med 24. Och därmed 1. Så får vi 9. Det är 16. Negativ 16 är därmed 1. Så har vi negativ 15. Så har vi 2 och negativ 15. Så har vi största värde. Har vi då 1 när x är lika med 0. Minsta värde. Då har vi då negativ 15 när x är lika med 2.